taget. Oftast att hunden sätter ljusen eller fastnat någonting. Att den har ett mål att arbeta mot. Och man kan använda en jumbo-sticka, en target-stick, någonting som har någonting som utmärker den, som hunden kan förstå att den ska sätta nosen på. Ibland kan det ta en liten stund därför att hon tycker att det vore enklare att sätta det nu som någon annanstans, så ändrar vi lite grann på det. Bra! Fint! Bra! Och sen kan man använda den till att styra hunden. Man ska gärna kunna arbeta mot en godbit, det vill säga att man använder den här belöningskontrollen som man har. Det vill säga att man har godis i handen. Hunden får själv räkna ut tassen. Så här har vi nosen. Bra. Prova en gång till. Du är ju jätteduktig, men det är inte riktigt rätt. Så gott. Jättefin hund. Duktig hund. Bra. Nej. Jämja. Bra. När hunden inte gör som man hade tänkt sig, då får man ta lärdom av det. Så börjar jag säga att hon blir lättare för dem att göra rätt. Du är jättefin. Du är jättefin. Man kan ju också göra så att man ger godiset vid stället där man har gjort sin target. Thank you.
Det är lite grann av nystaget som man kan lära hunden. Nystaget är ju också då hakan i handen, som vi så småningom kommer att använda till en apportering. Och för hakan i handen så är det först det att hunden får nysa på handen. Det man lär dem sen, det är vad vi kallar för frystaget. Det vill säga att de ska hålla kvar nosen en lite längre stund. Det kan man lära på lite olika sätt. Nu kan hon det, så det är lite svårt att lära det från början. Men antingen att hon får göra det flera gånger och att hon bara får bra eller klick för den sista gången till exempel. Bra! Jätteduktig! Bra! Och så småningom kommer hon då att känna att det är liksom ingen idé att ta bort nosen. För man får inte bra eller klick för man har nosen på bästa. Och så på så vis får man göra frystaget med nosen. Och vi ser hur det blir intensivare hennes tag. Och riktigt märker du inte. Och riktigt tala om för mig att jag gör ju så här. Och sen så ska vi göra testtaget. Och då har jag tagit en ESC som jag aldrig har gjort testtaget på innan. Och då gör jag så att jag bara bygger upp ett intresse för den. Jättefint. Jag kan berömma henne. Men hon vet att det inte är helt rätt för hon har fått sitt klick. Det är fint. Jätteduktig. Ja, genom att resa mig upp så ändrar det hennes fokus lite grann. För en hund som inte är varm så kan man mycket väl drömma och klicka bara för att den råkar landa vid sidan. Det kommer så småningom att se att det har någonting. Men den där hunden är bra. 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 Och sen kan man använda den. Jättefint. Bra. Pratade vi om en bakgränstaget. Du brukar ha en sån här mjuk grej för att hunden liksom ska känna att det är något annat. Känna att det är med bakgränsen. Och jag brukar placera den. Och så har jag benen. Det är lite finare när man hittar rätt ställe också. Ja, du är duktig. Jättebra. Jättebra. Och så. Kom. Nej. Nej. Lea, kom. Och så kastar jag bort godiset. Det här har vi ingen annan anledning att jag ska få den. Och börja om. Kom. Kom. Kom ner. Nej. Kom. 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 Kom.
ett ställe. Jag kastar i vägen. Wow. Och era hundar kommer till att börja med att försöka undvika att trampa på det där. Du bara kan runda från godiset. Duktigt, kom. Kom. Åh. Ja, vad ser du? Vad ser du? Jätteduktigt. Så, vi har en del av de taget som vi kan jobba med.